2112, för, för ett polynom px är lika med ax2 plus bx plus c, gäller att x med 1, i parentes multiplicerar med px är lika med x3 plus x-2 minus 2, vilket är polynomet px. Det vill säga vi ska titta på värde på a och b och c. Oke. Okay. Sekwitita. Oh, oke. Okay. Ya. Yeah. Sekwitita. Oh. Minimal X. Oh, bisa je kelaran jelasan Multiplicerar med ax upphöjt till 2 plus bx plus c skulle lika med A x upphöjt till 3 adderar det med A x minus 2. Då multiplicerar jag allting då. x multiplicerar med ax upphöjt till 2 är ax upphöjt till 3 sen ax x multiply sir mein bx plus bx okay till two sen C, x C, or send cx multiply sir mein cr cx send we are negative negative ax okay till two hmm or send we are negative then har nada b X. Sen vi har negativ C. E hela den där skulle vara lika med X upphöjt till 3. Och där med X. Och där är en separerad med 2. Vi ska förenkla den då. Ja, just det. Jag skulle inte ha lika med tecken där. Även här. Okej. Okay. Då så. Då har vi ax upphöjt till 3. Som ni ser här, den här två, jag kanske ta en annan penna. Så jag ska inte förstöra för er. Den här två har jag gemensamma eh, faktor. Så har jag, kan jag sätta in den som så här. Eh, x upphöjt till 2 är lika med b minus a. Kan jag göra och sen även den här. En annan penna så att ni ser. också även den här. Här är gemensam faktor som är x. Så skriver jag också den. Adderar med x. Multiplicerar med c minus b. Det är motsatsen till multiplicera in. Så att om ni multiplicerar den orangea x upphöjt till 2 multiplicerar med bx så får jag bx upphöjt till 2 och sen uh, x2 till 2, multiplicerar negativ a så får jag negativ a, x upp till 2 Det är samma med den gröna. Sen vi har vi c som är kvar, så går jag går tillbaka till min... Hoppas att det här är min penna. Lika med S, an, minus c. Det blev brun istället. Lika med x3 till 3, plus x-2. minus 2. Och det finns en knep i, i matematik att om de har samma samma det då? samma grad så kan jag ha dem som en ekvation. Som ni ser den här och den här har samma grad så har jag ax3 eller lika med x3. Så... Den A motsvarar, om jag sätter in en, en siffra för x upphöjt till 3, det måste vara 1. Därför att 1 multiplicerat med x upphöjt till 3 är samma sak som x upphöjt till 3. Det vill säga att A är lika med 1. Okej. Okay? Och sen, vi har också, eh, vi har också b-a minus A, den orangea multiplicerar med x upphöjt till 2. Det finns ingen här i, på, på höger led. Det finns ingen x upphöjt till 2. det motsvarar noll. Det finns ingen. Ja. Det vill säga multiplicerar med x upphöjt till 2. Det här blir noll egentligen. Så har vi b-a minus A är lika med 0. Som vi vet, a är 1 här uppe. Så har vi b. Subterrerar med a är lika med 0. Så där har vi med a1 adderar vi med 1 så b är lika med 1. Så har vi fått b också. Och sen vi har... Är det här med a? Jag missade det där. Grön där. Det här måste vara... Ja, det finns x redan. Okej. Okay. Vad mm. behöver vi nu då? Eh, ja. C. Som ni ser här, jag har en konstant där. Jag har en konstant, så jag har negativ C är lika med negativ 2. Det vill säga att C är 2. Så min px nu, min px som de efterfrågar är x upphöjt till 2 plus x plus 2, det är den som de efterfrågar. c är 2. Det går också att räkna c här. Jag ska berätta till er. Så har jag x Multiplicerar med c minus b jag är lika med, det är också X multipliceras med 0, det vill säga c minus b. Nej, det går inte. Det vill säga lika med x. Det finns x där, förlåt, jag såg inte det. Så det går. Så har jag istället av 0 där, så har jag 1 där och 1 där. 1 där och 1 där. Så har jag B är 1, så c minus 1 är lika med 1, adderar jag med där, där är jag med 1, så c är lika med 2. Ni får använda eh, vilket som ni vill använda för att lösa c. Mm?